Wow, Emma, vilken säsong ni har gjort. Hur känns det? Nej, det känns jättebra. Härligt. Ni gick upp som nykomlingar i division 3 här. Ni har på 2 år tagit er upp 2 säsonger. Vad är framgångsreceptet? Nej, men jag skulle säga att vi har riktigt bra lagdelar på alla positioner. Vi har en riktigt hög lägstanivå. Vi presterar bra på alla matcher. Och nästa år då, division 2. Hur ser ni på det? Vad blir målet i den serien? Nej, men det är fortfarande lite av en chock. Men vi siktar framåt och vi är beredda på det som kommer. Och vi siktar på att hålla oss kvar där och kämpa och spela riktigt bra fotboll. Jag tror inte att någon riktigt trodde på oss. Kanske inte tror ännu idag att vi har gått upp och gått igenom hela säsongen som vi har gjort. Så ja, nej, men det känns skitbra.